välkomna till den andra delen, den sena timmen av fredag hela veckan. Ja, det är ju fredag ikväll och det känns ju helt naturligt att säga välkommen till en stekare. Tja David! Tja. Hur är läget? Det är bra, det är riktigt bra. Ja, vad kul att du är här. Du, kan du inte berätta, hur ser en riktigt lyckad fredag ut? Oj. Den här frågan får man ibland. Men det där, det är inte så lätt att svara på. Men jag kan ta ett exempel. Jag kan ta en fredag för 2 veckor sedan. En sån här perfekt fredag. En sån här fredag som bara kommer en gång i månaden. Det var helt sjukt. Var det bara satt allting. Vad hände då? Jag står utanför Pressbyrån i korsningen Karlavägen till Billegatan. Vem kommer glidande bara Karlavägstrottoaren från öster till väster? Henrik Schyffert. I sin perfekta tigerkostym. Vänder man på andra sidan. Vilka två grabbar har precis hoppat in i en taxi? Fredrik och Filip, förmodligen på väg till New York. Jag är inte klar. Vänder mig mot Pressbyrån. Vem har precis beställt in 2 askar partycigaretter? Jag tror var Benson och Hedges. Casablanco. Okej. Okay, ja. Har hon koll eller har hon koll? Hon har koll. Okay. Men du, om vi skulle återgå till den här fredagen idag då, vad har du gjort? Vakna upp relativt tidigt. Jag hade ett tredje klippmöte med min frisör. Men vänta, vadå, ett tredje klipp? Ja, men man klipper sig nu för tiden. Man har ett möte först, man sitter och snackar igenom grejerna, går igenom vad du har haft för frisyr förut, vad vill du ha för frisyr i framtiden, tankar, visioner och sådär. Men du vänta, det där låter dyrt. Vad kostar en sån där? 12,8 har vi sagt. Så att nu är vi inte riktigt klara. Vi har klippt bara högra sidan av mitt huvud. Så ska vi gå halva frisyr, så går vi på vänstra nästa vecka. Och sen drar du vidare? Sen, ja, nej, men sen är det ju liksom 21.00 och då är det bara hello, teatergrillen. Ja, okej. Okay. Käka lite, 2 bord bort. Alex Schulman, ja! Då känner du Alex Schulman? Nej, känner hans brorsa Kalle Schulman. Ja, okej. Okay. Ja. Nej, så beställer man in lite biff Rydberg, några flaskor gott. Rött, vitt, tänker du? Bubbel. Ja, det är klart. Anders till Melby tog kan. Men fan, du måste ha bubbel. Jag var nej, men jag vill inte ha. Men jo, du måste ha. Jag var nej, men skönt, Anders, lägg av. Han är så jävla galen. Han är lite bara knappa. Okej, och sen så sitter man där och drar man vidare sen då? Sturekompaniet, Klubb V, Ulf von Roth. Tja, high five. Nej, skämtar bara. Okej, partish. Nej, och sen bara kör man där inne. Man bara kör. Jag kan inte berätta, det bara pff, locket på. Man snackar inte om det. Men jag kan säga så här, är det roligt? Rätt så. Okej. Nej, du, jag måste fan sticka. Jag har ju bara ett snabbt möte med frisören igen innan det. Ja, du ska dit nu igen. Ja, precis. Jag är ju inte helt klar. Jag har ju bara klippt högra sidan. Så att det blir den här vänsterbiten ska vi jobba på. De har 3 strån här bakom som man tar separat med sax. Jaha, okej. Okay. Oj, det är pepp till, tror jag. Ja, för fan, förlåt. Jag fick ett sms här. Herregud. Jag hör inte. Jag satt den på halvljudlöst. Shit. Vad är nu då? Shit. Stureplan.ses 100 mäktigaste släpptes igår. Vadå, är du med där? Nej. Men jag är bubblare! Jaha, okej. Okay. Tack för att du kom hit.